Hej, Daniel här. Har du varit med om att det blivit lite tid över på slutet av en lektion någon gång? Då kan det vara bra att ha ett par lektionstips i rockärmen. Här har vi ett som är snabbt och enkelt som kallas skicka berättelsen vidare. Och det går till så här. Du tar delar ut lappar till alla elever som får skriva en första rad i en berättelse högt upp. Sen får de vika då så att det inte syns vad som har skrivits. Och så skickar man vidare till sin bordsgranne för att sen ta emot från sin andra bordsgranne. Och inte kivkyrka, skriva en till rad. Och så kör man på så ett par, 3-4 varv tills man har fått ihop en liten berättelse. Och sen tar man del av den härliga storyn och ser vad det blir för någonting. Om det är yngre barn som man jobbar med så kan man ju med fördel rita en gubbe istället då. Alltså att man ritar huvudet och så viker man och så ritar man över kroppen och viker och så ben och fötter. Det brukar vara väldigt populärt, uppskattat och roligt. Lycka till nu!